Och jag tycker att det behövs något sånt här i Näsby park. Det kändes helt naturligt att gå hit och se vad man skulle kunna göra tillsammans här. Folk behöver komma ut, de behöver motion, de behöver gå på gymnastik och föreläsningar och hjälp med datorer. För många äldre har svårt. Jag förväntar mig att det här blir ett bra samlingsställe, och det märktes ju idag att det behövs. Så många människor, och alla har någon som de kanske har inte sett på länge som de träffade idag. Och det var ju bara att titta och lyssna. Det här var ett bra möte, helt klart.